Jag heter Helene Eriksson och jag representerar Filipstadspartiet. Det här är Jenny. Jenny Britnell. Och Marcus Sisker är grundaren, men vi behöver också få fram oss lite mer. Ja. Eftersom ofta så är det många som förknippar att det är just Marcus parti. Men vi är några fler som är med där. Vi är sex styrelsemedlemmar. Ja. Det är Jerry Rutin som jobbar på bowlinghallen. Det är Torbjörn Jonsson som jobbar i Karlskoga. Och så är det Per Hero som är plåtslagare. Vi och Marcus. Mm. Vad är det ni förespråkar som parti? Ja, vad förespråkar vi? Vi är ett sakparti om man säger så. Det hörs ju på namnet, Filipstadspartiet. Det är liksom sakfrågor som vi inriktar oss på. Mm. Hur det är i Filipstad och hur allting funkar här och vad man vill ändra på. Och hur vi kan få det bättre. Mm. Och vi är ju... Vi står ju varken åt höger eller vänster. Nej, precis. Inget, utan... Är det någon som har ett bra förslag så är ju det väldigt bra. Så det kommer finnas valsedlar för er på valen? Det finns redan. Ja, det finns redan. Det finns uppe i Glasjöfors, Nykroppa och på Folkets hus här i Filipstad. Mm. Och även på vardagen så kommer vi att vara ute på alla de här ställena. Och vi kommer att vara på Folkets hus klockan 6. I Filipstad här. Mm. Och då är jag hela styrelsen där. Mm. Hade ni, det sägs ju att ni fick trycka upp era egna valsedlar inför valet. Stämmer det? Det är faktiskt Marcus som har haft hand om det. Så. Ja, det har Marcus fixat. Ja. Mm. Det är genom valmyndigheten. Ja. Har ni någon sån här särskild kommentar på hur ni känner, hur har det gått för er hittills? Från att ni grundades till nu? Vi tycker faktiskt att det har gått riktigt bra. Vi har varit ute på studiebesök. Vi har varit på olika ställen i kommunen. Vi har varit med på debatter. Och vi har blivit väl emottagna. Ja, vi har varit och... Någon har sagt att de tror att vi kommer få 4 eller 5 mandat. Någon har trott på 2 och någon har trott på 1. Mm. Så vi är optimistiska. Ja, och sen är det så som det funkar. Vi har ju hållit på ungefär ett år. Och det vi vill det är att om vi får höra någonting så vill vi ta reda på det. Vi vill liksom ta reda på fakta. Hur ligger det till? Vad kan vi göra åt det här? Vad har alla för förslag? Vad liksom det som vi... Syftar ni på privatpersoner då i Filipstad då som ni vill höra av då eller? Ja. Men vi tar ju emot liksom förslag från alla och vi vill höra allas röster om man säger så. Men det är ju först och främst liksom de vanliga som bor här vill vi höra liksom deras förslag, vad de har att komma med och vad vi kan göra. Och vi vill att alla ska vara med liksom. Och... Vi tror ju på att det blir en gemenskap, att man får man känna sig... delaktig i de här besluten som finns eller idéer och tankar så tror jag att man kanske känner sig lite stoltare över att bo i Filipstad. Mm. Och gör man det så har vi mycket att vinna på för att vi är ju ambassadörer allihopa. Det är ju vi som pratar om Filipstad när man kommer ut. Mm. Det är vi som säger, men vi bor i Filipstad. Mm. Lite sådär tyst. Vi vill ju liksom också bygga upp det här partiet liksom på folkets röster om man säger så. Vi vill lyssna på folket, vad vill de? Och det är så vi vill bygga upp det här partiet. Vi har liksom inte bestämt att det ska vara så här och så här. Vi har liksom inga ideologi som de andra partierna har. Så. Ja. Vad är det första ni kommer försöka ändra på? Har ni någon sån här förslag redan nu som skulle behövas förändras om ni kommer in i kommunen? Hur tänker du då? Ja, om ni har fått några sådana här förslag från allmänheten och sådana här redan nu då på vad som skulle kunna förändras och göra Filipstad bra mycket bättre. Ja, vi har ju ett förslag som är att hur folk ska nå oss. För ofta som nu så är det väl så att man kanske inte får tag på de styrande och man kanske får ett snäsigt svar. Så har ju vi det här att vi vill ju ha en box på stan. Vi vet inte vart än, men där man kan lägga synpunkter och förslag. Och man kan ju även vara anonym. Mm.
Men vill man ha ett svar så är det bra om man kanske lägger dit en adress också. Okay. Det är någonting som vi vill. Det är mycket vi skulle vilja ändra på. Jag menar, det som är bra kan alltid bli bättre. Mm. Det är väl lite så vi tänker. Ja. Vi har liksom inget konkret så, utan vi får ju vara glada liksom att vi kommer in och att vi har någonting att säga till överhuvudtaget. Hur har er respons, hur har ni fått, vilken slags respons har ni fått från när ni grundades? Vad var det första de sa om er? Det har väl varit tudelat. Det har varit, ja, det har väl varit, vadå? Vad står ni för? Vad är det här för någonting? Så har du också blivit bemött. Liksom, hur tänker ni? Vad är det här? Ja, och hur det är liksom ska ni kunna göra det här? Men sen är det ju väldigt många som tycker, åh vad bra, vad häftigt och vad modiga ni är som att vågar. Och det behövs nya partier som kommer in och rör om i grytan och så vidare och så vidare. Så att det har väl varit ganska positivt och nyfiket framförallt. Men sen är det ju så här också att vi har ju liksom fullt upp allihopa med hemma, familj och barn och jobb och sådär. Så att vi kanske inte har synt så mycket som vi skulle ha velat. Och vi kommer att synas även efter valet. Mm. Utan vi har flera inplanerade studiebesök och vi har massor som vi vill göra och ta reda på. Ja, tack så mycket. Tack själv. Tack själv.